Hej på er. Jag tänkte att det var dags att så nu när våren är här. Så det är vad jag håller på med nu i dessa coronatider. Och idag hade jag tänkt att så lite grönkål, broccoli och några solrosor. Så det är vad jag kommer visa vad jag har gjort. Och då börjar jag ju såklart med att lägga upp lite jord så de har någonting att växa i. Det här är förodlingen då alltså, som jag kommer visa i den här videon. Och det första jag börjar med är solrosor. Så då kommer jag ju ta ut några frön och lägga dem i handen, sen stoppar jag ner dem i jorden. Och täcker över jord över fröna. Sen så börjar jag fylla på jord i de här små burkarna, för där ska jag sen fylla på med det som ska bli grönkål förhoppningsvis. Sen fyller jag på med lite jord igen när jag har lagt i fröna. Sen börjar vi om på nytt, ta nya plastburkar, kartonger, jag vet inte vad jag ska säga, kalla det. Fyller på med jord. Nu ska vi lägga i lite frön som ska bli broccoli. Sen så kommer de ju behöva vatten också, såklart, för att de ska kunna växa och bli bra. Sen har jag ställt dem i ett fönster så de kan få lite solljus.